Ja, men då så är det dags att prata lite grann om hur människorna levde innan jordbruket gjorde sitt intåg. För det kommer vi märka, när jordbruket sitt intåg så kommer vi närmare det vi kallar liksom det traditionella ämnet historia. Och innan vi kör igång så tänkte jag påtala att precis som vanligt så är bilderna i bildspelet, de tillhör inte mig. Och jag gör ej heller någon form av anspråk på att äga dessa bilder. Och människor då, ja, de bor i träd i början och de har ingen spektakulär förmåga till angrepp eller försvar. De flesta djuren där är ju helt enkelt mycket markant läskare än dem, och så det gäller att hålla sig uppe i träden då. Och de kommer ju från primater som har funnits i 60 miljoner år. Och de här människoaporna då, som då ingår den här superfamiljen. Eller det kanske är bara familjen där. Det ska vi kanske ta med biologiskt här. Datorn alltså skiljer av sig. Och det är ja, för ungefär 20 miljoner år sedan. Så har vi lite olika bilder hur långt bort man kan befinna sig. Så att gibbonapor, det är vi ganska långt bort ifrån. Men inte så superrent ifrån då. Orangutangerna, ja, relativt långt bort. Och sen är det vi ska gå upp på den här familjenivån. Och sen har vi subfamiljenivån då. Och då är vi nere och då börjar vi komma ihop med gorillorna. Gorillor för övrigt, de verkar fantastiskt läskiga. Jag har bara sett dem en enskilda gång. Och de är ganska stora. Och jag tror att om man skulle boxas mot någon, då ska man hoppa över och göra det mot en gorilla. Brottning tror jag också en dålig idé. Därefter så finns det en nivå till här nere. Och då börjar vi träffa på då de som vi ligger allra närmast emot. Och det är schimpanserna. Och vi har ju istället de, vi är ju människorna här. Ja. Och schimpanserna kan ju då komma som både vanliga schimpanser och dvärgschimpanser. Vi bläddrar så ska vi få reda lite mer då. Om man vart, blir det människa istället för människa och apa då? Ja, det är ju lite oklart. Och om vi ser den här då, så skulle man ju kunna tro att den befinner sig ganska nära apstadiet, och det gör det med det viss utsträckning också. För cirka 3,6 miljoner år sedan hittar vi apor som går upprätt. Och här någonstans börjar det gå mot människosläktet. Och vad jag har förstått så har man hittat den här skelettet Lucy. Var det? Och sen har man väl hittat en tukanpojke någonting i Etiopien. Och det är i Etiopien, vad jag har förstått, som man har hittat dem. Eller Kenya, alltså när vi har den där stora dalen som går ner dit. Men där någonstans börjar det. Och de här håller som sagt häst upp i träd. Och det är ju ingen riktigt så här bra slags kämpa. Så någon tigra kommer de inte träffa på. Men lejon, det ska man inte gå i clinch med, tror jag. Och den första människan som är helt klart skild från människaporna, åtminstone i mitt tycke, det är Homo habilis. Den kommer ungefär 2,25 miljoner år sedan. Och den gör massa spännande saker. Exempelvis så brukar den verktyg som den själv skapar. Och där kan vi se att den börjar expandera markant i hjärnvolymen då. Och vi såg ju Lucy innan och hon hamnade nog inte riktigt uppe på den heller. Och sen Homo habilis, då har vi gått upp då. Då är vi någonstans närmare 700 kubik i alla fall då. Och det jämför med oss, vi har ännu lite mer så här. Men här har det hänt grejer, Homo habilis. Och de håller alltså på att försöka få ut de här. Och det pratar vi om såna handyxor då, som man tar och slår till. Så att den blir vassa, sen kan man ta och bruka dem. Och då börjar de här bli lite läskare för de kringliggande djuren också. Så att Homo habilis kan ta sig ner och gå lite grann ute på marken också. Och går upp. Så att det är lätt för dem att inte bli överraskade så att säga. För de hamnar ju ganska högt upp med ögonen. Nästa steg då, Homo erectus. Och den går ännu mer upprätt. Och den brukar verktyg ännu bättre. Och här någonstans ligger det mellan 2 och 0,5 miljoner år sedan. Och den här existerar då samtidigt som Homo habilis finns. Men de är alltså två avskilda arter. Och vad jag begripet så kan det vara lite diskussion där då. Exakt vad som är vad. Så vi ska väl inte gå in. Det är mycket, de här utvecklingsbiologerna får vi ta och prata om det mest. Homo erectus kommer bli den första som lämnar Afrika och nå Eurasien. Alltså man tar sig över någonstans, förmodligen i dagens Sinai eller mot Jemen. Och den här Homo erectus, den kan dessutom bruka eld. Även om den inte tänder den själv. Utan om den slår ner en blixt någonstans, då kommer Homo erectus gärna ta och bruka den. Men tänder alltså inte eld på egnet bevåg.
Och då kommer vi till en personlig favorit, de här neandertalarna. Och de uppstår någonstans mellan 0,8 till 0,3 miljoner år sedan. Och det är det vi ser till här till vänster. Och de är kraftigt byggda. Och de ska vara intelligenta. De har åtminstone en större hjärna än vad vanliga människor hade. Och sen delar de ganska mycket med Denisov-människorna. Så det finns ett gäng olika typer av människor som vi har hittat. Och här i dagarna så kommer det diskussion om drakmänniskan då. Som har tagit upp hittarna. Och hur det kommer sluta det vet jag inte riktigt. Men vad är grejen då? Varför finns det inte kvar Denisov-människor och neandertalare och dylikt? Och då ska vi framförallt prata om neandertalarna. Och en sak som neandertalare förefaller haft problem med det är barnafödande. I allmänhet så är även vanliga människor ruskigt dåliga på barnafödande. Och om ni någon gång fått en liten så vet ni om att det tar ett bra tag innan de är speciellt självständiga. Ta det bara faktum att det kan ju ta upp till 2 år innan barnet har börjat ta och gå. Och det funkar ju inte till exempel för en häst då. Det hade ju inte blivit alls något vettigt. Så att vi måste ta hand om våra barn väldigt lång tid. Och det är då därför att det kan vara svårt att föda barn helt enkelt om huvudet är mer färdigformat. Och det verkar som att neandertalarna födde färre barn i alla fall. Och de verkar åtminstone, någonting som är klart, den förökar sig långsammare än homo sapiens. Så att kanske det var så att det var ännu svårare, det är ju en större huvud. Så att det skulle bli ännu svårare att föda dem så att säga. Och neandertalarna, de jagar, så har jag förstått, så då tog de helt enkelt och använde spjut som pikar. De tar inte att kasta spjut utan de stöter dem in i de djur som de tar och jagar. Och det innebär att man måste vara minst lika snabb som djuren. Och man kan inte angripa dem från fjärran så att säga. Och det innebär att man kan ju få spö av djuren. Och det är neandertalarna bättre på att få än vanliga människor. Men det är fortfarande farligt. För den här tiden då har vi ju ingen sjukvård direkt som fungerar. Så att det är lite läskigt. Och sen kanske det hade sämre finmotorik. För vi vet att neandertalarna den producerar åtminstone mindre gods. Men det kanske är däremot därför att vi helt enkelt inte hittat lika mycket. För den var färre. Det är lite oklart. Sen är det som så att neandertalarna dog egentligen inte helt ut. Uppenbarligen så har de parat sig med vanliga människor, så i allmänhet så är vi ungefär 2-4% neandertalare. Så att helt borta är det uppenbarligen inte. Och dessutom så vet vi om att neandertalarna levde i mindre grupper, så de kanske hade lite mindre social förmåga. Hur som helst så kommer neandertalarna bli utkonkurrerade av homo. Men det finns också saker som har tagit slut som inte riktigt vi känner till då. Och då har vi till exempel Holo Florensis som är en dvärgmänniska så att säga som bor på en speciell ö. Och det är mycket med liten hjärna och mycket liten i allmänhet. Så att vi ska inte på något vis tro att det har varit som en laklinje helt linjärt fram till oss utan det har gått med många bitar runt. Ja, men då så. Och Homo sapiens, det är vi då. Vi kom in på spelplanen för cirka 300 000 kilo år sedan. Nej, 300 000 år sedan. Eller 300 kilo år. För cirka 80-30 kilo år sedan så blir vi relativt lika i beteendet som människor idag. Och det här kallas då för den kognitiva revolutionen. Jag har inte riktigt begripet var det kommer ifrån. Men någonting förändras inte nödvändigtvis så fysiologiskt utan det är någonting som sker i hjärnan på människor överhuvudtaget. Så att om vi då räknar lågt så har vi människorna levt bofast i cirka 20% av tiden. Som vi har varit kognitivt lika. Vi kommer alltså prata om vi har 20-30 kilo år och då har vi inte så mycket kvar innan det bara får till det här med jordbruket. Och endast 2% av tiden vi har varit homo sapiens. Ja. Och det är den tiden vi kommer att avhandla mestadels i de kommande föreläsningarna. Och sen ser vi då att vi har människor har funnits på jorden ungefär 0,008% av tiden liv har funnits på jorden. Det är väldigt, väldigt lite tid. Och den jordbrukande befolkningen i sin tur kommer att endast täcka 0,0001% av tiden livet på jorden. Eller då 2,9 gånger 10 upp till minus 5. procent av tiden för universum. Och det är väldigt liten tid. Men är då människor exceptionella på något vis? Ja,
Det är vi faktiskt. Åtminstone för mätt på jorden så att säga. Vi är intelligenta bortom det vanliga. Alltså, till våra närmaste konkurrenter är det ett bra steg bort. Vi brukar prata om att dvärgschimpanser, vanliga schimpanser, om de har tur så kan de utvecklas till samma stadie som en treåring. Och de som har haft med treåringar att göra vet om att de är inte så roliga. Och så där riktigt spännande konversationskamrater är de faktiskt inte heller. Och människorna är väldigt våldsamma. Och vi är uthålliga och vi är händiga. Och allt det här skapar en form av ja, ett djur som är verkligen väldigt, väldigt läskigt för allting annat. Och vi kommer ju helt konkurrera ut alla andra. Vi är ju ett djur som nu måste försöka skydda andra djur från vår egen framfart. Och det är ju ganska ovanligt. Det har vi definitivt inga andra djur som tar det gör. Och när vi kommer ut då så är vi jägare och samlare. Och levde förmodligen nomadiskt i olika utsträckningar i mindre grupper. Som var större än familjer, alltså vi kanske pratar om en släkt eller vad man ska säga. Problemet var att man behövde byta ut då, så att man inte fick alldeles för mycket släkt i släkten så att säga. Det är ju inte bra heller. Och det är svårt att veta exakt hur man levde. Och vi kan ju studera lämningar som folk idag. Läste lämningar och folk som idag som lever i jägarsamlare, för det finns ju kvar då. Men vi är ju lite osäkra på hur pass orörda de här jägarna och samlarna är, som vi kan hitta till exempel i Amazonas och på Papua Nya Guinea. Man tror sig kunna se ett genusmönster i att kvinnor samlar och män jagar generellt sett. Och hur näringen har förhållit sig har skiftat avsevärt, både i tid och regioner. Och om vi tittar långt norrut så är stort fokus varit på jakt då, för att det har varit svårare att samla in då. Och då finns det lite olika jakttyper, till exempel drevjakt, att man tar och driver ut någonting på något vis. Och det är ju det som håller på att hända här. Här håller de på och skrämmer ut buffalo så att de ska ner. Drivs ut för det här stupet. Ja. Vi hade utmattningsjakt och det är ganska spännande. Det innebär att man helt enkelt tar och joggar i kapp det villebråd man ämnar att döda. Och sen hugger man det. Och då kan man ju fråga sig, hur kommer man i kapp en gasell då? Och det korta svaret är att det gör man ju inte i första taget. Gasellen måste ju springa ifrån ett gäng gånger. Men varje gång den har sprungit ifrån så kommer den bli lite varmare. Och vi människor har en väldigt speciell grej. Vi kan svettas. Och det kan ju inte de flesta djur. Utan de måste ju försöka få ut det genom munnen och dylikt. De måste stanna och andas ut och så vidare. Så när gasellen har sprungit ifrån så kommer den bara upptäcka att då kommer människan joggandes en gång till. Och så kan det fortsätta så timlångt. Gärna mitt på dagen också. Det kan ta oerhört lång tid. Ända tills djuret mer eller mindre kollapsar av sin egen uttröttning. Och då kommer jägaren fram och stöter spjutet i den. Ja, och sen hade vi svedjejakt. Och då tog man helt enkelt och brände områden som en jaktmetod då. Och det var ju också ett sätt att få en svedjebruk. Att man kunde ta elda bort någon form av buskage som inte gick att äta. I hopp om att det skulle kunna ta mer plats för saker som skulle ge mer energi åt människorna. Och det är nog ganska bra tillvaro. Livet som jägare och samlare är inte alls så dumt. Det är det vi gjorde för så att säga. Så länge allting fungerar. Men det är ganska sårbar existens. Och det är det vi ser också på dagens jägare och samlare. En annan grej som vi utmärker av det är det utvecklade talet. Och det här kommer speciellt efter den här kognitiva revolutionen. Och talet ger upphov till möjligheter av kunskapstransaktion som tidigare inte funnits. Och vi får ett behov och möjlighet att uttrycka oss abstrakt. Så vi kan göra saker som andra inte kan. En schimpans kan man kanske till exempel berätta att lejon, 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 alla förstår, oh, nu är det lejon på gång. Och vi har förstått att kanske schimpanser är lite mer än så också, men för att förenkla. Medan alltså, vi kunde säga till exempel att det finns lejon där borta, så att vi borde röra oss nu. Eller man kan också berätta att det skulle kunna finnas ett lejon där nu, eftersom att det fanns ett lejon där när vi var här sist, för ett år sedan. Och sådana saker som blir mer och mer abstrakt här. Och exakt hur språket uppkommer är lite mer för lingvisten. Men där finns det en hel del av hur det kan ha uppstått. Och vi har ju tagit och köpt lite nackdelar på en gång. Vi måste ju använda här nere.
Här så kan vi forma ljuden, skicka upp och så kan vi få en stor resonanskammare här uppe. Men vi har fula ur oss, så att vi kan ju faktiskt ta och sätta mat ner i lungorna istället. Inte bra. Vi kan ju kvävas av det, så det är jättedumt. Och det är det ju väldigt få andra djur som kan göra, så det är ju lite av en konstruktionsmiss. Och vi vet inte riktigt om neandertalarna hade samma förutsättningar för att prata som vi har. Kanske därför neandertalarna inte kunde leva i så stora grupper. Det vet vi inte riktigt. Ja. Och människorna, de påbörjar riter så som att begrava sina döda, önska saker av naturen och på olika typer av frukt och olika typer av fruktbarhetsriter. Och det är inte bara Homo sapiens som gör det, utan även neandertalare har bevisat göra det. Så vi behöver prata liksom om en kultur, normer och dylikt som har uppstått som människorna förhåller sig till. Och så i Lhasa-grottan så finns det målningar. Och förmodligen var den tidiga konsten kopplad till riter. Och det har också förts fram att det kanske var istället utbildning, att man gick in i grottan och så fick man som en instruktion, så här ska man ta och jaga. Men det lutar mer om att det är alltså riter, alltså någon form av religiöst ändamål som man gick in och kollade i grottan. Ja. Och avståndsvapen är ju människor någonting vi vill ha då. För det finns ju olika typer av avstånd. Även en stångvapen kan hålla djur på avstånd. Och det blir det neandertalarna använder. Alltså, med en kniv har man väldigt kort bit, men med stångvapen har man i alla fall lite pinne däremellan då. Och det här är ju någonting vi fortfarande använder för att jaga till exempel vildsvin med. Man har så vildsvinsspjut som man kunde ta och spetsa upp vildsvin på. Så det är ju inte en helt okänd princip. Men Homo sapiens kommer ta det här ett streck närmare, eftersom att ett streck vidare, för att den tål inte lika mycket stryk som det andra talar. Så då vill man mycket hellre kasta eller få liksom ännu mer distans emellan. Och då kommer en grej som många har glömt bort, den här atlatten eller vad det heter. Det är som en förlängning av armen, så att han drar ut den här och då kan han kasta iväg. Och då kan man kasta kastspjutet markant längre än om man bara kastar den med handen, så att säga. Om jag förstått så är det här av största vikt, och det blir man väldigt, väldigt bra på att använda under den här, när man är stenåldersmänniska. Långt senare kommer pil och båge komma, men det är ju ett högteknologiskt under när det kommer, så att säga. Och även slungor då. För det är lite klurigt, vi ska ju få fast då. De första spjuten var ju förmodligen bara trä då. Men sen så ska vi få till en spjutspets, och den vill man ju att den ska sitta fast. Och det är lättare sagt än gjort. Det ska få till kådor och sådana dylikt för att det ska kunna funka. Så det är lite klurigt faktiskt. Och så därför kommer pil och bågen först markant segare. För då ska vi dessutom få in liksom spänst i mågen och allt möjligt. Så det är lite klurigt. Ja. Och vi kan ju träffa andra grupper utan att det ballar ur direkt. Och det kan ju till exempel inte schimpansgrupperna förstått det tillräckligt. Och uppenbarligen så har vi kunnat tolerera att alla tillräckligt för att med andra talar om människor ska kunna få avkomma. Alltså. Så att på något vis så måste vi ha blivit mer fredliga eller åtminstone haft större respekt för varandras våldspotential. Och det gör ju att människorna blir mindre inavlade och får tillgång till mer resurser. För då kan vi träffas och handlas då. Och vi kan liksom byta till exempel olika typer av sten. Och flinta var ju de sten man gärna tog och använde för att den var lätt att bearbeta. Och exakt hur stor sanden var, det är ju svårt att säga. Det är ju ingen som har hållit någon form av större form av, vad ska vi säga, transaktionsregister över det här. Men förmodligen är den ganska sporadisk innan vi blir mer bofasta. För att kunna träffa på en annan grupp människor, det ska vara nog ganska mycket turen. Eller oturen så att säga. För det var ganska glest i många människorna. Och är man dessutom rörd hela tiden, så kan det vara svårt att träffa på varandra. Och tack så mycket för att ni tittade. Och nästa gång så ska vi börja titta vad som händer när människan blir bofast.